men vi utlovade ju ett lite maskinsafari vi fick en stund över i Göteborg, och det är klart vi ska hålla. Så vi har fått tag i tre trevliga maskinister där som vi tänkte kolla lite närmare på. Hej, vad heter du? Jag heter Jonathan Hedström. Ja, och vad heter du? Magnus Olsson. Och du? Elving Mattsson. Ja. I och med att vi lever i sociala medievärld så får vi kolla vad ni heter på Instagram och sådär. Man. Ja, där heter jag Jonathan Hedström också. Gravarnet. Det är en legendarisk namn. Elving Mattsson. Ja. Och var är vi någonstans? Vad är det för arbetsplats ni är på? Vi hamnar vid Centralen inne i Göteborg, vid NCC. Ja. Det är stora Västlänken-projektet. Ja. Har du varit här länge och hållit på? Jag har varit här i lite mer än 2 år. Okej. Och du? 2,5 blir jag. Ja. Vad gör du mest för någonting? Åker runt. Servar. Gräver. Ja. Och du kör Volvo 160 och du kör Liber. Ja, precis. Ja. Och då är den sista maskinen din, gissar jag. Ja. Huddig. Vad gör du för något? Vad gör en huddig här? Ja, servar och lastar och allt tänkbart. Ja. Lite som en schweizisk arméknip. Precis. Ja. Så är det. Vi tänker att vi provar lite annat grepp. För de här killarna har jobbat här ihop ett tag. Hur mycket har de egentligen lärt sig om varandra? Så vi börjar med Elving. Ska se vad du kan om Magnus. Vad kör han för maskin? Det är en EV 160. Är det en, ja, Volvo. Vad har han för kärra på? Det är en Möre, va? Mm. Ramlar på. Vad har han för snurra? Han har en rototilt. Ja. Vad gör han hemma någonstans när han inte är här? Säffle. Mm. Ja. Vad är det roligaste med att jobba med Magnus då? Ja, det är väl det att det är full fart och glada miner. Ja. Alltid en rätt jävelskap på gång, kan man säga. Vad gör han på fritiden, tror du? Vad tycker han är roligt? Jag tror han grejer mycket hemma med hus och familjen och så här, tror jag. Ja. Han är lite hustomte. Ja. Ja, det är. Ja, men då flyttar vi vidare här. Vad Magnus kan om Jonathan. Ja. Vad kör han för maskin? Liber. Och modell? 918 kompakt. Och kärra? Ja du, den är ju ny, Randex. Ja. Och var är han ifrån när han inte är och håller hus? Gotland. Ja. Åker du hem dit någon gång? Ja, det händer ibland. Nu var det ett tag sedan. Ja. Ja, du hade får på grävmaskinen. Ja, det har jag. Ett får. Inget i. Nej, ja, det är jag i så fall. Okej, okay. Vi får filma fårflaggan sen, den är grym. Vad är det roligaste med att jobba med Jonathan då? Ja, det är full fart där med. Ja. Är det? Är han okej på att köra grävmaskinen? Jajamän. Ja. Är kampan i närheten av varandra allihop så här på kvällen med? Nej, jag har eget boende och vissa bor ju på Utby. Ja. Han bor i lägenhet. Och du har inte så långt hem kanske, eller? Nej, Ytterby, Kungälv. Ja, okej. Okay. Då kollar vi vad du kan om Elving då. Uh-huh. Var bor han någonstans? Var du uppmärksam nu? Ja, han bor i Ytterby, utanför Göteborg. Ja. Är det han bra att ringa på hjälp att han kommer med sin nuddig ibland? Ja, han kommer alltid i ordning på han. Han ställer upp. Ja. Är han rolig gubbe eller? Ja, det är han. Det är nog bland det roligaste jag har träffat. Han känns lite lurig. Ja, han har alltid något på gång. Ja. Du ser på han där. Ja. Mycket historier. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Någon du vill berätta nu? Nej, inte här. Nej, okej. Okay. Ja, inget maskinsafari utan att kolla närmare på maskinerna såklart. Jag står på marken för det står en väldigt tydlig uppmaning här att man ska inte upp och klättra med skor. Ja, köra grävlastar, köra huddig. Har du gjort det länge? Ja, det har jag gjort. Det är ett antal år faktiskt. Och ett antal maskiner? Ja, det är det. Ja, det är nummer 11 den här. Nummer 11. Det sista.
Är det den sista då? Ja, den sista. Ja. Och har de utvecklats mycket genom åren? Ja, verkligen. Det har hänt en hel del kan man säga, det har du gjort. Ja. Vad är det bästa med att köra grävlastare då? Det är mångsidigt. Man får göra det mesta liksom. Det är, ja, serva och gräva och last, all. Ja. Så dagarna går väldigt fort. Och en normal dag, de är inte lika varandra. Absolut inte. Det är de inte. Nej. Det kan hända vad som helst nästan. Hur många timmar har den här gått då? Den har gått 1500 timmar. Ja. Och den kör du till pension nu? Ja, jag är pensionär egentligen. Okej. Ja, du trivs. Du trivs, du bara kör vidare. Ja, jag, det är svårt att sluta. Ja. Det är det. Ja, men det är en grymt fin maskin. Och väldigt, väldigt rent i hytten. Där ser banden ut som den vore ny. Jo, men det är ju min arbetsplats och det är ju trevligt att ha rent och fint. Ja. Ja, det är bra gjort för det är inte jätteren arbetsplats och Göteborg regnar ju då och då. Ja, det gör det. Det är sketigt är det. Ja. Så är det ju. Vad har du gjort för jobb annars de mest genom åren? Har du inte varit där? Jag har varit mycket på bygge, vägbygge, allt möjligt sånt. Och jag har plöjt mycket kabel och fiber och grepp sånt och har på. Ja, jag har kört i, som egen företagare hela vägen. Ja, jag har gjort. Ja. Jag började 1980 med det. Ja. Ja, men en rolig bransch. Absolut. Och när jag får jobba med så goda gubbar som det är här. Ja. Då går dagarna fort. Ja, men det förstår jag. Ni verkar vara ett gött gäng. Ja, ja, absolut. Ja. Ja, vi kollar vidare lite på deras maskiner också. Tack så mycket. Tjur. Ja, Gravan 1. Jajamän. Legend. En Volvo-förare. Ja. Ja. Det är din egen maskin. Nej, jag är anställd. Ja. Hur många timmar har en sån här snurrat? 7,5. Ja. Ja, 7,6. Du har haft den sedan den var ny, eller? Jajamän. Ja. Trivs? Ja, den går bra. Det gör den. Bästa med att köra julgrävare är? Ja, det blir variation. Ja. Tycker jag är bra. Ja. Innan du var här och arbetade, vad har du varit på för typ av jobb då? Vad brukar du vara iväg på? Du gjorde en överföringsledning i Varberg. Varberg? Mellan Varberg och Bua. Ja. Du ligger oftast ute på jobb, eller? Ja, jag har gjort det i 16 år. Ja. Så där. Vad blir det för maskin nästa gång då? Ja, om det inte kommer någon F så får det bli en E till. Ja. Vad är det du gillar med EV160-erna? Det är nog hyttkomforten. Den tycker jag är bra. Ja. Det är nog största orsaken. Ja, du gör dina timmar, för du åker hem i eftermiddag. Ja. Hur många timmar har du nu med då? Ja, det blir ju 40 bara. Ja. Så fakturerar du 60? Ja, det blir ju alltid någon timme extra. Ja. Det blir det. Ja, men det är en fin maskin. Tack så mycket. Ja. Så tredje maskinisten ut där, Jonathan. Ja. Ja. En Liber, ganska nyköpt. Ja, jag fick den nu förra veckan. Men den är från 2016. Ja. Jag köpte den begagnad. Har du nyligen startat som egen? Ja, det är väldigt nyligen. Det var väl egentligen i måndags som är första dagen som jag kört som egen. Okej. Okay. Första veckan snart här. Ja. Ja, för att den är inte slut när man är nystartad. Den fortsätter eller? Ja, vi jobbar ju varannan vecka nu så att vi jobbar till söndag. Okej. Okay. Men är det knappt lönt att åka hem på en vecka eller till Gotland? Nej, nu i början bodde jag ännu på Gotland, men nu har jag flyttat hit så att jag bor här. Så att jag är inte hemma lika mycket nu. Nej. Hur kom det sig att det blev en Liber då? Jag tycker de har varit intressanta. De känns som det har varit bra grejer. Jag har hört mycket gott om dem. Speciellt att det har varit fin hydraulik och att de har varit bra maskiner eller så. Ja. Och just servicen verkar ha varit rätt bra. Man har hört gott om i alla fall. Så. Mm. Så jag tänkte att jag skulle testa det. Var den utrustad och klar eller har du hängt på egna grejer? Maskinen var egentligen, den såldes ju helt ren utan redskap. Ja. Men, så jag har köpt till alla redskap och vagn och allting. Ja. Annars så var den utrustad med GPS och allt sånt redan. Okay. Med redskapen jag har köpt. Men du arbetade här som anställd då, tidigare också? Ja, precis. Jag körde som anställd här innan. Ja. Så att jag har varit på det här bygget ganska länge. Yes. Ja. Hur länge tror du att du kommer ha den här maskinen? Jag kommer nog ha den i 2 år.
Det här är det 6 år max maskin man får vara. Ja. Så den är ju 16 nu, så det blir ju, efter årsskiftet så är det väl max 2 år till då. Ja. Så den, jag har väl den här 1,5-2 år kanske. Ja. Så får vi se om jag har råd att köpa en ny eller om det blir en nyare. Jobba och amortera, jobba och amortera. Ja, det är ju det. Får vi se var jag hamnar. Ja. Den var en himla fin maskin. Jättefin. Ja, den är bra i ordning faktiskt. Den har gått här i Göteborg innan. Ja. Är det många timmar? 6000 ungefär. Ja. Tysk kvalitet, nätt och jämt inkörd. Ja. Ja. Ja, men tack så mycket. Ja, tack själv. Ja, jag vill bara säga stort tack till er för att vi fick komma och hälsa på er. Tack det. Ja, tack själv. Så hoppas vi på fler maskinsafari, att vi kommer innanför grindarna nästa gång vi kommer hit, så ska vi kolla på den här intressanta arbetsplatsen. Får ni göra? Ja. Välkomna. Nu kom solen också, perfekt. Ja. Ja, vi är ute på lite maskinsafari i Göteborg. Kom åkande där, fick se en julgrävare. Vi ryckte i kryckan och stannade till för att prata lite med, vem då? Emil Karlund. Ja. Vad är det för firma du har? Jag har Karlunds schakt. Ja, det är du och är du. Jajamän, det är jag själv. Så det, och maskinen är den bakom oss här. Jajamän, det är det. Det är där jag sitter i mest på dagarna. Ja, det är en EV 160 och D. Ja, det är det. Vad är det för årsmodell? Det är en 14. 14, ja. Många timmar står det på en sån? 8500 ungefär. Ja, det är ju mycket, det är ju fräsch maskin. Ja, den är rätt så väl håller så. Den är jävligt sketen bara, men det blir det ju. Så det. Hur länge får du köra med en 2014 i Göteborg, eller Kållered där vi? Jag har lite dålig koll på det, men det borde vara något år till innan det får den utfasad, tror jag. Har du haft maskinen länge eller? Ja, jag fick den en ny hos min, jag jobbade hos min granne. Sen köpte jag den efter 2 år. Mm. Så jag har haft den sedan dess. Jag har kört den sedan den var helt ny. Så det. Vad är det för bygge du är och härjar på här då? Här är på nya IKEA-bygget. Som vi har gjort allt runt om själva byggnaden med yttre VA och finplanering och allting. Mm. Så det. Har det varit roligt? Ja, det har det. Det är fint jobb. Ja. Men du är inte göteborgare riktigt va? Nej, det är jag inte. Jag är inåt landet. Så det Överlida heter det. Så det är en bit härifrån. Där fanns det en liten gård med va? Jajamän, det stämmer. Så då finns det mer maskiner? Ja, jag har en hjullastare med en L60F och lite traktorer och grejer. Ja. Det finns det mesta. Hur länge ska du vara här till då? Det är nog ungefär en månad kvar. Sen är det, ska det vara färdigt, så får vi se. En EV 160, det var det va? Ja. Är det något du rekommenderar andra? Det har varit en bra maskin. Ja, den har gått helt otroligt faktiskt. Den har inte varit någonting i stort sett. Så det är rätt så otroligt egentligen. Men det, nej, den har funkat bra. Ja. Och här sitter det rototilt. Ja. Är det grävsystem och grejer också eller? Ja, det är Leica på den. Så det är det också. Så det. Ja, kanon. Ja. Ja, men tack för att vi fick prata lite med dig. Ja, tack så mycket. Makes me feel alive again. Makes me feel alive.